är. Men låt mig säga så här. Ifall du knegar ner. Hallå gubben. Vi tar det igen. Ifall du knegar ner till gamle stans kvarter, så kan du känna dofterna från hamnen. Mens du knaprar på ett kex, kliv ombord på spårvagn 6, 7. Där Karl och Ada bjuder stora famnen. Sen får du in till stan, gå av vid Hagaplan och upp till Skansen Kronan, ta en sväng. Där ser du hamn och aveny, vår världs vackraste vy. Och överallt så hörs en glad refräng som lyder: Göteborg är staden på G. Fattar du det? Knickedick! Kom hit och håll med. Jag menar, här på Liseberg får du se hur vi med våra götter kan förströ dig. Göteborg är staden med skämt. Här kör man dodge fast fälgarna är skeva. Ja, sånt lockar till skrattfest på gator och torg i vårt gamla goa Göteborg. När du hör denna ton, gå över Kungsportsbron. Sen kan du känna dofterna från hamnen. Se på Järntorget dra fram en fiskhandlarmadam som bär på Peter Birro ut i famnen. Genom ständigt regn och fukt så känner du en lukt, och det är Ingvar Oldsbergs aftershave. En göteborgsk invit som säger: här finns fisk och sprit. Och sen till våra tripplar blir det rave. Sjung med mig. Göteborg är staden på G. Andra avenyn den görs på vårt SVT. Jag menar, Göteborg är staden med guys. Här föredrar vi fotboll framför penna. Göteborg är staden med sill. Här kan du känna dofterna från hamnen. Så kom och möt mig i Haga med prepp i din korg i vårt gamla goa Göteborg. Everyhop är i det nu, sjung med. Göteborg är staden på G. Känner ni? Fattar du det? Knickedick. Kom hit och håll med starkare. Här på Liseberg får du se hur vi med våra götter kan förströ dig. Göteborg är staden med sill. Här kan man känna dofterna från hamnen. Och det luktar så gott. Kom och möt mig i Haga med prepp i din korg i vårt gamla goa Göteborg. Och så kul! Sluta, sa jag! Sitter du och klappar på tvåan och fyran, din jävel? Där är svensk västkustvisa från det glada Göteborg. Då klappar man på ettan och trean. Så här. Inte så här. Där är raj, jävla Macarena!
försöker vi igen. Armkrok! Jag har armkrok! Sätt igång en armkrok här nu! Nordsjön här inne nu, för fan! Kom igen, Björn, du där bak! Sätt igång armkroken där! Nej, nej, nej! Sluta! När jag säger armkrok, då ska du fan gunga! Satt! Jag har inget jävla koll på varför folk de tar ifrån! Ta bort den där jävla koll! Okay. Alltså, vad gör du här? Nej, men gillar du kultur? Är det så? Vet du hur mycket vi skattebetalare lägger i kulturbudgeten? 1350 miljarder i månaden! Har räknat ut själv! Folk vill inte gå på opera, de vill gå på fotboll! Jag vet vad jag snackar om. Jag jobbar på bygge med vanligt folk. Och där snackar vi inte teater eller ballett eller opera eller sån skit! Vernissage! Vi snackar fotboll! Håkan Mild, Beknäckan, Bebben Forever, Heja Blåvitt, Änglarna, Geis, Öjs, Häcken! Jag ser vad du tänker nu. Men du själv då? Ditt jävla knäckedäck. Spelar inte du teater? Nej, det gör inte jag. Det här är folklig bred underhållning som hade platsat vilken halvlek som helst. Men bara för det faktum att det är publiken är vad ni vill ha, så får inte jag ett enda öre av det fete katten uppe på regeringskansliet. Men det är klart, jag svassar ju inte omkring här på scen i någon trikot som någon kulbärballett. Jag reciterar inte Octavio Pass på biblioteksdagarna i Bollebygd. Jag spelar inte med i Staffan Valdemar Holms uppsättning av Hedda Gabler som han valt att förlägga på en rymdfärja 3000 år i framtiden, där alla skådespelare går klädda i charkuterier och småvarmt för att skildra den småbarnliga människans utsatthet i Commedia dell'arte-tappning! Det gör inte jag. Jag spexar, sjunger glada sånger, fladdrar på fettet och drar roliga historier som den här ena. Osborn var ute och promenix uppe vid Guldheden. Stött han på Karl. Tjenare Karl, sa han. Tjenare, sa Karl. Hej, det var länge sedan man såg dig ena. Jag har varit ute och res, sa Karl då. Har du varit ute och rest? Jag har varit ute och rest. Vad har du varit då? Jag har varit i Danmark. I Danmark, det låter ena görskoj. Så Osborn, det är Karl. Och då svarade Karl, lite otippat. Nej, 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 det var ett helvete. Jag var där med Ada och hon blev besatt av såna här inga enarmade banditer. Så nu får jag inte sova på nätterna för hon ligger och drar mig så här i högerarm hela tiden. Men det är väl bara säga Tina, jag är ju munnen full med en kronor. Så kom och möt mig i Haga med Prepp i din kör i vårt gamla land.